Hej och välkommen till den här videon. Nu är detta jag lite senare in i den första dagen i denna vloggen. När dagen började och jag filmade in introt så trodde jag att min dag skulle se ut helt annorlunda från hur den gjorde. Så jag fick inte till riktigt material till den här vloggen för att det ska bli en produktiv dag i mitt liv som jag tänkte skulle bli först. Så detta blir en flerdagars vlogg. Så nu får ni se mig igen i morse. Och om ni är lite confused, jag skulle på körlektion klockan 07.30. Den blev inställd, det är därför jag är uppe så tidigt, trött. Det är det jag snackar om, så ni vet. Men nu börjar videon. Nu är klockan 6.51 och jag har käkat frukost. Det blir ingen körlektion, så jag gick upp den här early time without reason. Men går inte att göra åt det. Så jag tänker faktiskt inte låtsas nu att jag kommer orka vara uppe när klockan är 6:50 och jag inte har någon anledning för att ta upp den här tiden. Så jag kommer lägga min säng igen. Jag var taggad på att komma till stan nu så här tidigt. Köra, sen gå till Espresso House, köpa kaffe och sen köpa sushi till lunch. Okej, jag ska lägga mig. See you later. Nu är klockan 11 och jag har vilat sen jag pratade med er senast. Jag somnade lite i sängen och har kollat på lite olika saker. Nu tänkte jag börja med lunchen. Jag tänkte att jag skulle äta korv med bröd och pommes. För jag var jättesugen på pommes. Så jag ska sätta i pommesarna nu för det tar ju en stund. Och sen senare ska jag börja med att steka korvarna. Try to fight it, but you can't even feel it. Try to deny it, but it's coming for someone you love. Not the wisest to deceive. And I had a way above it all in the silence. It's conceited, 'cause it believes that we're defeated. To our surprise, I believe that what's inside. Nu är klockan 2:10 och som ni har sett så har jag käkat, jag har diskat, fixat och fixat lite köket. Och efter det så har jag pluggat. Sen så blev jag så ofokuserad, jag läste inte frågorna så jag fick fel på frågorna för jag inte läste. Jag bara tog och svar och sen bara oj det blev fel, jaha konstigt när jag vet svaret fast jag inte läser. Så jag tänkte jag skulle gå ut till susmattan och träna lite. Men nu ringde Ellen och hon ville typ dra till stan. So, I have no choice. Nej, jo det har jag. Men jag ska dra till stan nu. Hallå, nu är jag tillbaka. Otroligt många timmar senare. Klockan är 9:30 på kvällen. Jag var i stan med Ellen. Jag filmade ingenting för det var typ ingenting att filma. Vi kollade på de butikerna vi skulle på 20 minuter. Och sen så satt vi på Wayne's Coffee i 2 timmar. Verkligen bara snackade, chitchattade. Ja, inte för att vi inte har träffats på jättelänge men så hände med oss. Så vi satt där i 2 timmar typ. Och sen drog vi till en butik. Och sen så ringde mormor och sa att jag skulle träffa morfars släktingar. Så jag har träffat några släktingar till morfar som jag hade helt glömt att jag skulle göra. Alltså helt borta, alltså ingen aning. Så jag träffar dem sen. Och nu kommer jag hem från det precis. Imorgon ska jag på halkan. Så ni
kan få hänga med på det. Jag vet att jag inte kommer filma någonting på halkan, för jag vet inte hur mycket man får filma och så. Men efter ska vi göra lite grejer och sånt, så ni får hänga med på det och innan också. Så vi ses igen i morgon. Try to fight it, but you can't even feel it. Try to deny it, but it's coming for someone you love. Not the wisest to deceive it. Can I hide away above it all in the silence? Is conceited, 'cause it believes that we're defeated. Hallå och välkommen till bilen som jag håller på att övningskör. Gud, alltså det är så varmt. Klockan är just nu 10:20. God morgon. Idag, som jag sa igår, så ska jag på halkan. Halkbanan är ganska långt härifrån, 1 timme och 10 minuter. Så jag ska vara där 12:45. Eller det börjar 12:45, jag skulle vara där lite innan. Så vi tänkte köra 15:15, men mormor och mormors syster är redan på väg, så vi kommer köra långt innan. Men ja, bättre att vara i tiden sen. Jag tänkte att jag skulle visa min outfit också. Jag har denna Jan från Nike, den är skrynklig, men ignorera det alltså. Ja. Så den här t-shirten från Nike och mina vanliga blå jeans från Monki. Nu är klockan 18:40 och jag har precis kommit hem. Förlåt, jag filmade inte ett dugg. Men det var så, jag körde hela vägen till halkbanan och det var ganska långt. Sen har jag haft halkan, det gick jättebra. Det var faktiskt väldigt kul att få testa det. Och jag sladdade, det tyckte jag var kul. Först trodde jag skulle vara läskig när jag såg liksom de andra gjorde det. Men sen när jag gjorde det så tyckte jag bara det var kul. Jag klarade det. Jag har klarat risk 1:an och risk 2:an. Nu är det bara teori och uppkörning kvar. De svåraste delarna såklart. Men sen när jag var klar där så sa jag att vi skulle ut och äta, och det gjorde vi. Men vi åt där, det var jättegott. Vi åt en varm macka och sen tog vi lite fika, så tog jag en morotskaka, jättegott. Jag älskar det här fiket som vi var på, det är verkligen jättemysigt. Sen så därifrån körde jag hem, vi var ganska långt hemifrån där också, typ en halvtimme. Så. Jag har fått köra mycket idag, men det har bara varit jätteroligt. Alltså jag verkligen tyckte att det var kul att köra. Så jag ska ta vaccinet imorgon klockan 12. Och sen vid 3 ska jag ha en... hur lång tid är det? 90 minuters lång körlektion. Så jag ska köra imorgon också. Ni kommer ju inte få följa med på vaccinet eller körningen, men lite emellan hoppas jag att jag ska försöka filma lite. Nu är jag alltså verkligen helt borta. Jag är jättetrött. Så jag ska ta bort mitt smink, ta på mig mjukiskläder och sen lägga mig och vila. I need feeling like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me on now. Hard to see right on the line. No, losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry, and I don't wanna fight with you. So you won't see, 'cause the pain is in my eyes. Feels like I could break.
break at any moment and shatter your insides. If you feel my mind, call me all night long. Try to give you hints in a heart to see. God morgon, klockan är 10:20 och snart ska jag ta vaccinet. Just nu är jag inte nervös, men jag vet att det kommer bli det sen, för att jag hatar sprutor. Har gjort hela mitt liv. Jag har blivit lite bättre, men jag har inte insett än att det är en spruta jag ska få. Efter det så ska jag till mormors syster, ska vi käka spaghetti och köttfärssås. Och sen efter det ska jag ha körlektionen. Jag är nog nervös nu. Men ja, så det är ju det jag ska göra idag. Se vad som händer sen när jag kommer hem efter körlektionen. Vi får se. Ni kommer inte få följa med på vaccinet, för jag vet inte om man får filma eller inte, men jag kommer respektera och ta ett nej. Antar att man inte får det. Och sen får jag visserligen inte filma när jag kör, men ja, ni får hänga med emellan. Nu är klockan 13:52 och jag är hos mormor. Efter vi kommit tillbaka från sprutan så började mormors syster att laga mat, så åt vi och sen jag legat lite i soffan och så. Vaccinationen gick faktiskt väldigt bra. Jag hade bokat en tid, men det spelar ingen roll för att det var kö in, och då så tidsbokningen spelar ingen roll. Alltså jag vet liksom inte ens. Det kändes som att det var drop in. Sen tog jag sprutan, det gick ganska fort, och sen fick jag vänta då 15 minuter som man gör, och sen gick vi. Jag är nåderädd. Så liksom, alltså jag var ju nervös innan, men sen liksom precis när han skulle ta den, jag bara nej, jag vill inte, jag vill inte. Alltså jag verkligen var sådär panikade. Jag kan röra min arm. Där, och det gör ont. Så jag kan röra min arm, jag kan lägga ting på den. Det gör ju ont. Alltså ibland när jag rör det, men alltså det är bara lite sådär som det gör ont när man tar spruta. Så det gick bra. Nu om en timme ska jag ju då ha som sagt min körlektion. Så okej, så nu är klockan 3 exakt och jag sitter i bilen och ska snart köra iväg. Vi kommer iväg i tid, eller vi har inte kommit iväg än. Okej, nu ser jag henne, så ja. Men jag sitter i alla fall här och ska köra iväg. Jag är taggad ändå för att köra. Nu är klockan 16:30 och jag är precis klar med körlektionen. Det gick väl ganska bra. Jag körde mindre landsväg. Det var det vi skulle göra. Men nu har jag ju dock inte kört med skolan på 2 veckor någonting, så att det var ju ett tag sedan nu, så länge sedan jag körde med det spel. Men det, jo, men det gick bra. Det regnade ganska mycket, eller ganska mycket, det regnade jättemycket, så det blev väldigt dålig sikt. Det var mer i slutet, men det gick bra. Nu ska jag hem. Först ska vi handla lite och sen ska jag hem. Så vet jag inte vad jag ska göra riktigt. Lite. Nu är klockan 8:55 och jag tänkte ta och lägga mig i sängen. Jag ska ta bort mitt smink och sånt där, sen ska jag lägga mig i sängen. Jag är väldigt trött. Jag mår bra. Jag känner inte några förkylningssymptom. När jag kom hem efter vi hade varit och handlat så började jag känna mig lite sådär trålig. Eller jag började känna det i butiken, men jag visste själv att det bara var liksom att jag inbillar mig, för jag gör det ganska mycket. Alltså det var bara så här jättetiny liksom. Så bara oj shit, ska jag bli sjuk nu? Men det har typ gått iväg. Min arm gör väldigt ont nu, vilket är jättejobbigt för jag kan inte använda den som vanligt. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle avsluta den här vloggen här. Jag hoppas att jag har fått lite material för att göra ihop en vlogg. Jag vill ursäkta för att jag ännu en gång var sämst på att vlogga. Jag hoppas i alla fall att du tyckte om den här lilla vloggen, 3-dagarsvloggen. Om du gjorde det. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp. Prenumerera och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video. Och det vill du som vanligt inte missa. Hade gjort mig väldigt glad om du hade gjort dessa grejerna. Vi ses i min nästa video.